Nu ska vi prata om film. Maria Blom, som ju gjorde oerhört populära Masjävlar, är aktuell med en ny film. Den varma komedin Hallå hallå, som handlar om kärlek och uppror. Den handlar också om att bli lämnad och hur man ska ta sig vidare efter en skilsmässa. Och det hela utspelar sig förstås i hjärtat av Dalarna. Vi ska ta och titta på ett klipp från filmen där huvudpersonen Disa ska lämna över barnen till exmannen som hon då fortfarande har känslor för. Vet du, förresten, jag tänkte att du kanske skulle vilja komma hem till oss någon kväll och äta lite. Ja, ingenting märkvärdigt alltså sådär. Jag tänkte göra lasagne. Ja. Hej! Har du fått öron? Hej! Hallå, hallå! Vad fin du var. Ja, men med läppstift och så. Du ser så fräsch ut. Ja, är det bra? Allting? Med mig? Ja. Bra, ja. Och du, dig? Jo, det är fint. Så, hörni, ja. Nu måste vi sätta fart. Oh, hej! Ni har gissat vad jag har varit då. En klipp som man får lite ont i magen av. Jag tror många som kanske känner igen sig i det där. Säg välkommen till Maria Blom som är regissören och Maria Sid som spelar huvudrollen som Disa. Tack. Maria, berätta, hur fick du idén till den här filmen? Ja, det är många, många trådar som har blivit den här filmen. Men en av dem är då det här med att jag träffade folk som hade flyttat till en, i det här fallet en mindre ort. Och sen så hade man skaffat barn och sen så hade man separerat. Och då är man liksom fast. I hålan? Ja. Om man får säga så. Ja, men sådär. Att det, och jag hade liksom aldrig ens tänkt på det. Att det var så många som befann sig i den situationen. Och då måste man ju liksom... Ja, men då måste man ju som göra om, man måste ju som uppdatera sig själv och göra om sitt liv och med vänner och allting. Det är jättemycket som händer när några separerar. Mm. Sådär. Och Disa, hon är ju dessutom en person som har, ja, men som har byggt upp hela sig själv i en relation med en man. De träffades väldigt tidigt. Sådär. Så att nu när hon blir själv så vet hon liksom inte vem... Ja, vem är jag? Och hon är inte den som är social, utan det är han som har drivit mycket i deras relation. Och du, Maria, du spelar Disa då i huvudrollen. Hur skulle du beskriva henne? Ja, Disa är ju en... Det fina med Disa är ju att hon är en helt vanlig person som lever ett liv där hon faktiskt först har förlitat sig på att så här är det, så här ska jag leva. Och säkert så blir det en väldigt chock för henne när mitt i allt är det inte heller så. Och då försöker Disa på något sätt hantera det och komma vidare i livet. Väldigt mänsklig och liksom, jag tror att man kan känna igen sig i Disa. Men visst är hon ju väldigt sorgsen i början, om man kan säga så. Ja, man vill liksom dra upp henne på något sätt. Lite så faktiskt. Rycka upp henne lite. Kände du igen dig själv i Disa på något sätt? No, absolut. Det är ju så att när man gör en sån här roll så gräver man ju liksom från sin egen... ryggsäck, om man kan säga så. Det intressanta med Disa är ju den här resan som hon gör från att inte liksom veta riktigt vem man är till någon slags seger. Och det är förstås en resa som vi alla gör. Och jag tror att vi gör det många gånger i livet faktiskt. Att vi, jag också liksom lever så att ibland är man ju där och ibland är man där. Mm. Därför är det så mänskligt. Men det var också en ganska krävande karaktär att spela faktiskt på grund av att det i början handlar så mycket om en slags kontaktlöshet man har när man inte mår kanske riktigt bra. Och det är ganska fascinerande att spela det som skådespelare. Så man fick nog ta till både liksom alla sina skådespelarerfarenhet och sina egna erfarenheter fick jag faktiskt kombinera här. Och det var väldigt, väldigt fascinerande faktiskt. Och du är ganska krävande och noggrann har jag hört rykten om också. Ja, eller liksom det här att vi skapar en rollkaraktär tillsammans. Mm. Sådär. Och sen så gäller det att hålla den. Så där är det väldigt liksom petig när man väl har bestämt hur den här människan ska röra sig och gå och stå och sådär. Men jag är krävande men med gott mod, kan man säga. Det var väldigt roligt när vi kom på hur Disa sitter och går och står. Och det var väldigt viktigt. Så jag kommer ihåg en morgon när vi hade inspelning så började jag spela scenen och så satt jag på något sätt med benet över det andra. Och så var vi båda, stirrade vi på mitt ben så här att herregud,
det här går ju inte. Och det var väldigt roligt, för det var ett sånt misstag som var väldigt tydligt. Och vi var liksom i chock båda. Du fick hitta något nytt kroppsspråk också för att kunna göra den här rollen på något sätt? Ja, absolut. Och sen tror jag att det är väldigt viktigt att, när vi tänker på trovärdighet, att är du liksom nere eller är du deprimerad, så då är du ju på ett visst sätt. Att ibland så tänker jag film, man ser någon som säger att jag är helt sönder och det är så jobbigt och det är liksom världens vackraste människa och det är liksom väldigt, väldigt attraktivt på något sätt, och jag tror inte riktigt på det. Så jag fick ju verkligen gå in för att gå in i känslan så pass djupt att den påverkar din kropp väldigt mycket. Och när jag såg filmen, förstås var det en chock att se den, men så såg jag faktiskt att när Disa är liksom lite på G så händer det saker med hennes kropp. Och så det är ganska eländigt när det är eländigt. Och det är fascinerande. Och man måste gå djupt då. Maria repeterar ju med mig, alltså konkret fysik. Mm. Precis som Masjävlar så utspelas ju filmen i Dalarna. Är det viktigt? Nej, i det här fallet så var det faktiskt för att jag bor numera i Falun. Och när jag skulle sätta mig och skriva så bestämde jag att då vill jag skriva någonting för Falun och jag vill spela in den här filmen i Falun. Och det är inte jättelätt sådär, när det handlar om ekonomi och sådana där saker. Så det har varit en lång resa, kan jag säga. Men det är super, super fint att få visa liksom en annan miljö på filmen. Mm. Det blir andra bilder och så. Vi kan faktiskt ta och titta på ett tillklipp från filmen, som är från Disas jobb på sjukhuset. Jag filmar ut istället. Får ligga lite. Rida in en ny hingst. Jag har barnen. När jag inte jobbar så har jag barnen. Ska de behöva bli gråhåriga innan du vågar släppa in en barnvakt? Ah, vad tror du ska hända? Jag kommer vakta dina förbannade ungar. Jag lovar, jag ska inte göra korvstrågan av dem. Bara jag en enda gång får höra att du har öppnat upp de där krulliga bena, rensat bort spindelväven. Men sluta! Och släppt in en mustig mustang. Måste du alltid gå över alla gränser? Nä, hur trögt. Ja, han på gränsen också. Roll i filmen. Alltså, Alfred Ren, hon är så ljuvlig. Ja, just det där är en väldigt rolig scen faktiskt. Vad vill ni att folk ska få för känslor? Och vad vill ni att det ska väcka för någonting i de som ser filmen? Jo, men jag vill liksom, det här är ju som en påminnelse om att det går att förnya sig själv och så där, och att man ska ta hjälp av andra människor. Alltså det var också en jättestor grej när jag satt och skrev, att jag var väldigt irriterad, för jag såg liksom bara gud vad alla håller på med sitt eget liksom, medan det blir så himla mycket enklare om man hjälps åt så där. Och att man kan liksom, ja, men jag är själv en sån här som, ja, men är så här lydig liksom, står i kö och gör så här som någon som säger. Man ska. Ja, som man ska. Så, där. Så det här handlar ju faktiskt om att också bryta det. Att tänka efter själv lite och inte göra som man ska. Trotsa lagen lite. Det kan man behöva göra, tycker jag. Vad säger du, Maria? Ja, det är ju på något sätt den här tiden som vi lever i. Jag funderar de här sista dagarna på det. Det är ju någon slags lyckotävling. Alltså det är liksom en tävling att vem är lyckligare och vem liksom tar de bästa bilderna och hur liksom. Och den stora frågan är att vem ska göra mig lycklig? Och då kanske jag hoppas att det var det som gav mig. Var egentligen det att jag förstår att det är ju faktiskt jag själv som måste ta hand om den saken. Jag kan inte liksom vänta mig att det är någonting egentligen utanför som är på det sättet avgörande. Vi är alla ganska ensamma ändå sist och slutligen. Men jag hoppas ju att människor får någon slags kraft av den här filmen faktiskt. Tack. Absolut. För att ni kom hit och berättade. Tack. Hallå, hallå, alltså, som har premiär den 7 februari.